Hur långt ifrån det naturliga vill vi åka? Push, det är att leverantörerna trycker ut någonting. Och en pull är att man efterfrågar någonting. Och vi vill ju ha mer av en efterfrågebaserad marknad. Aromindustrin har tagit olika ämnen från naturen och så sitter man i en panel eller en dator och så här. Så, ja, men det luktar faktiskt jordgubb. I själva verket så är ju bakterier helt avgörande för vår överlevnad. Ju fler bakterier och ju större diversitet, alltså ju fler sorter du har, desto bättre. Jag förstår. Det är coolt. Ja, men i det långa loppet så tror jag inte vi är gjorda för det. Vad är tillsatser? Vad är ultraprocessad mat? Och på vilket sätt är det dåligt för oss? Oj, det var ju många stora frågor på en gång. Tillsatser. Tillsatser är de som EU har definierat med E-nummer. Ja, tillsatslistan. Man kan säga att om man ska förenkla kan man säga att det är de som inte, det är ämnen som ingår i maten idag som egentligen inte ingår i, om vi säger originalreceptet, om vi säger förr eller så, utan livsmedelsindustrin har ju liksom kommit till egentligen, kan man säga, förenklat efter andra världskriget, och man har då liksom begärt att få stoppa i det och det och det och det. Det liksom har uppstått en kemisk industri bakom eller tillsammans med livsmedelsindustrin, och de tar fram olika ämnen av tekniska skäl. Och de går man då till EU och ansöker om, får vi ha i det här och så här. Och får man då ja i EU efter ett antal tester och så kallas det för en tillsats. Och det är ett E-ämne då? Ja, E-nummer, ett E-ämne, ja, precis. Och E står då för Europa kanske? Ja, okay. Ja. Så att samma ämnen har ju förstås ibland ett latinskt namn och lite såna här grejer som finns beskrivna. Och i USA har de inte E-nummer, men de har ju alignat sina listor ungefär. Just det. Men det är tillsatser. Så att förenklat sätt kan man säga, det är ämnen som ingår i maten som inte brukar vara med när man lagar hemma. Sen finns det ju undantag åt båda håll, så att säga. Precis, och vi pratade lite om det senast också. Så generellt sett, lagar du maten med liksom whole foods, alltså rena råvaror, du har kött och ägg och fisk och potatis och grönsaker och så vidare, då har du ju inga tillsatser. Utan det är ju när du börjar köpa matprodukter egentligen. Ja. Det finns lite undantag, alltså tittar man i recept så kanske det finns liksom natriumbenzoat och så här när de ska göra en sylt hemma och sådär. Sen går det att göra sylt förstås utan och så vidare, men jag menar, några få undantag finns, men i övrigt förenklat sätt kan man säga att det är så. Och ursprungligen kan man ju tänka sig då att de här togs fram för att öka liksom livslängden på en produkt kanske? Ja, alltså det är alltid det som lyfts fram, att det ska öka livslängden. Va? Därför att det låter bäst liksom, eftersom det som kallas för shelf life, och det är ju bra på sitt sätt då att man inte ska slänga mat och att det ska hålla längre liksom i butiken och sådär. Det är det som lyfts fram som skälet, men det är ju bara en liten grupp utav de här 330 tillsatserna, så det är bara en liten grupp som är konserveringsmedel. Väldigt många är ju liksom har ju med utseendet att göra. Ja. Sen finns det ju också en annan grupp som inte kallas för tillsatser, men som är också en väldigt stor grupp, närmare, jag tror att det är 4000 ämnen, och det är aromämnen. Det finns en hel industri som liksom, som vi konsumenter aldrig träffar på. De har ju sina egna mässor och sådär, va, och deras besökare på de mässorna är förstås livsmedelsteknologerna som ska ta fram de här maten, och de gör ju aromämnen, och de har ju blivit duktiga på att härma doft sådär. Och jag menar, vi människor är inte hundar, så vi är inte så vi kan ju lättare bli lurade, om man säger så. Och det är lite som är syftet där, att liksom hijacka våra sinnen på ett sätt, så att vi ska konsumera mer. Och det är billigare oftast att ta fram aromämnet än att använda den riktiga varan. Så att väldigt mycket kan man säga att livsmedelsindustrin, vad ska man säga, det är hårt uttryckt, men det är inte meningen, men man undviker att använda den riktiga varan och istället då döljer det på olika sätt med tillsatser och aromämnen. Och det sparar man pengar på. Och som konsument då, varför ska man bry sig? Alltså varför kan man inte bara äta alla de här grejerna och tycka, fan det här är ju nice, där har vi käkat i 50, 60, 70 år, eller när man nu, det känns lite space age, det är lite mat som coola produkter, coola färger, det smakar gott, godis och så vidare liksom. Jag förstår, det är coolt. Men i det långa loppet så tror jag inte vi är gjorda för det. Alltså om vi har gått runt, och du säger att vi är som 50-70 år sådär liksom så, men vi har gått runt i hundratusentals år och med en annan typ av diet.
jag tänker så här ibland, man brukar säga vad skiljer människan från djuren. En del säger att vi har stämband och kan prata och såna här saker. Men en annan variant är ju liksom måltiden och vad vi äter. Och man brukar ju säga göra upp eld, att vi tillagade maten. Så att äta råvaror och sen så tillagar man och då blir det en processning. Ja, och då har man fått ut ytterligare ämnen ur maten. Just det. Så att jag brukar säga så här. Ja, och det är ju inget fel att laga maten. Det är vi ju skapta för sen vi uppfann elden. Liksom. Absolut. Men sen så har det ju blivit att du frågade en annan grej, vad ultraprocessat är. Exakt. Ja, för det jag brukar tänka på det är att ultraprocessat innehåller många tillsatser ofta och aromämnen och så här som vi pratar om. Men också det här som kanske man inte riktigt tänker på lika ofta, det är att man tar isär en råvara och så sätter man tillbaka de tekniska ämnena man vill ha. Och så säger man, titta, ja, bra det, så, och hög protein och si och så. Men man har liksom missat alla de andra ämnena i den processen. Jag menar, liksom, om man har en typisk mjölkprodukt eller jag vet inte, mjukost eller så här, va? Och sen så står det så här, vassle, pulver, fett och lalala. Så man har tagit mjölk. Istället för att göra ost av det så har man tagit isär och lagt tillbaka ämne efter ämne. Ja. Och i det långa loppet kanske vi inte är gjorda för det, utan vi kanske vill ha hela produkten. Alltså vi behöver, du sa ordet whole food förut, liksom. Det är ett bra begrepp. Vad heter det på svenska? Helmat. Nej, jag brukar säga whole food. Jag vet inte om vi har någon bra mat. Vi kanske, eller bra ord för det. Råvaror på något sätt. Liksom. Men det jag vill koka ner till är liksom, om man nu lyssnar på vårt samtal här och man känner till att det finns e-ämnen, man kollar i mataffären på de här paketen. Oj, här var 4, 5, 6, 7, 8 sådana där. Alltså, finns det några studier som visar liksom, på varför det här är dåligt? Eller ska vi fortsätta dricka liksom, light-läsk? Ja, alltså det finns ju massor av studier på det som nu, alltså det har stått i tidningarna ganska mycket på senaste åren om ultraprocessad mat. Och de studierna är på olika sätt sådär. Men det har varit svårt att exakt definiera varför de är dåliga. För det är också så här att ultraprocessat är ju liksom en väldigt stor grupp. Va? Och det är väldigt olika saker och människan är olika. Ja? Men det man liksom... Slutsatsen kan väl vara att det är inte nyttigt i det långa loppet. Men självklart funkar det att gå ut en kväll och käka bara ultraprocessat. Absolut, liksom. Det är aldrig någon som... Och jag menar, äkta vara... Jag ska bara komma ihåg det, att äkta vara... Våran grej är ju egentligen inte hälsa. Utan man får ha vilka skäl man vill. Många har säkert hälsa som huvudskäl. Andra kanske har något kulturellt eller så. Men våran grej är ju mera att försöka få industrin att leverera mat som liknar det vi lagar hemma. Ja, men jag tänker så här, jag gillar att laga mat, men om jag kommer hem och jag hinner inte laga mat, då vill jag kunna gå ner till affären och köpa någonting som motsvarar det jag hade tänkt laga. Ja, och det är lite så att man kan ha vilket skäl man vill, men hälsa är ju förstås en del i det hela. Ja, men vi lever i en liksom fri marknad så här, så vi ska kunna som konsument göra våra val. Problemet är att vi vill kunna göra medvetna val. Och medvetna val är ju att vi förstår. Alltså vi blir inte lurade. Därför kör vi årets matbluff för att minska det här med att man blir lurad. Men också medvetna val är ju att man ska vara insatt och förstå vad saker innehåller. Vad betyder tillsatser och allt sånt här. Och sen och när man då är medveten, då bestämmer jag mig för att ändå köpa lightläsken eller inte. Alltså att då ska jag göra mitt medvetna val. Och vi tror att det finns tillräckligt många som vill ha mat utan tillsatser. Därför vill vi påverka industrin att leverera och tillverka produkter som är utan tillsatser. Så att konsumenter kan välja det. Så vi har aldrig sagt att det andra ska förbjudas eller så. Utan det är att det ska finnas bredden. För vad vi märkte när vi startade Äkta Vara, som är skälet till att vi startade Äkta Vara. För liksom, vad det nu är. Ja, det är ganska många år sedan, 2005 när vi kom på idén. Var ju att vi märkte att industrin tar steg längre och längre ifrån riktig mat så att säga.
och får oss att tro med förpackningens framsida oftast liksom att ja men det här är precis som traditionellt mormor så här liksom så. Och då blir man lurad. Så att ja, man kan ha vilket skäl man vill, men jag tror att väldigt många vill ha det jag brukar kalla för genuin mat. Ja, och genuin mat är på något sätt det som du känner igen från hemkunskapen, från kokböcker, från tv-kockar och så vidare. Det man lagar själv. Vi vill att industrin ska kunna laga så också. Det är ju bra. För det sägs ju också att jag fick ett nyhetsbrev från Kry där de skrev om obesitas. Där de skrev att 1 av 10 vuxna svenskar lever med obesitas. Alltså det som kallades fetma förut. Att man är kraftigt överviktig. 53% av alla vuxna i Europa är överviktiga, står det. Det vill säga mer än hälften. Om vi tittar på liksom viktaspekten som många kämpar med. Man vill gå ner i vikt inför beachen. Liksom. Nu har det varit en bedrövlig vinter så att man kanske ätit lite extra mycket sådana här tillsatser, jag vet inte. Finns det någon koppling där mellan tillsatser och liksom hormoniell obalans, liksom viktnedgång, någonting som du känner till? Ja, alltså jag är inte expert på vad alla forskare har kommit fram till. Men en sak som hänger ihop med ökad vikt och industrins tillsatsmat, om man säger så, det är ju att man har som jag sa, att man påverkar med de här tekniska ämnena, tillsatser och så, som gör att det kanske doftar bättre, liksom ser bättre ut än vad det är och så vidare. Och sen så har man liksom blivit duktigare på liksom vetenskap, och allt är ju inte tillsatser och så, men jag menar, låt säga att det blir sötare och sötare, så har man en panel som blindtestar, några fler tog den och så här. Så vi har blivit duktigare på, oavsett om det är salt, socker eller några tillsatser eller vad det nu är, vi har blivit duktigare på att veta hur man lurar den mänskliga hjärnan. Och det är det som jag tror har gjort flera överviktiga. Det vill säga man konsumerar lite mer än man kanske hade tänkt. Man har vant sig vid det. Jag har ju själv under åren märkt på mig själv och folk i min omgivning hur man kan vänja sig till vid något, men också vänja sig av med något. Jag menar, det går att förändra, men jag förstår att vissa människor har det svårare och sådär. Men det är extra svårt när det då finns en industri som puffar på det. Men ta det här då. Ta det här. Ja, för det finns liksom ett ägarintresse där att sälja mer av de här matprodukterna. Liksom. Såklart. Så det är ju lite så att säga den här manipulationen där som det sker, den här biohackingen eller vad man kallar det för. Det är ju lite samma sak som vi pratade om innan med algoritmer i sociala medier, att liksom, ja men ska du inte se det här så du blir lite sur. Alltså man triggar igång vår primitiva hjärna lite grann. Vi är inte så smarta som vi tror kanske. Nej. Du nämnde årets matbluff. Kan vi inte liksom fördjupa oss lite i det? Vad är det för någonting? Det låter ju superintressant. Ja, alltså årets matbluff startade vi och har ju blivit populärare och populärare. Det är ju liksom svenska folkets möjlighet att sätta ner foten. Man kan säga att själva tanken är att bluffarna är lagliga. Alltså företagen följer regelverket nästan alltid. Men folk blir förbannade för att de blir lurade ändå. Ja, och då tänkte vi att om vi gör en tävling av det, då blir det ett sätt för svenska folket att säga ifrån. Det är svenska folket som nominerar och det är svenska folket som röstar. Ja, och det blir då en vink till producenterna, men också till myndighet, så att säga, som sätter regelverken. Så att det skulle kunna göras en del på det här området. Men vad är då liksom, vad är som själva matbluff? Ja, de kan ju vara så väldigt olika. Ja. Men liksom, jag tänker på ert koncept, årets matbluff. Liksom, vad är ni vill belysa de produkterna som är värst då? Typ. Ja, vi vill låta svenska folket tala om vilka är värst. Men ni tar ju fram ett antal utvalda produkter. Ja, alltså det är så här att nomineringsprocessen. Liksom. Ja, processen går till så att under året så får folk nominera. Okay. Och vi får in typ så här, 300 nomineringar i den stilen. Nämn några exempel. Ja, det har jag inte förberett. Men det finns, jag kan visa vilka som har vunnit. Men det kan vara precis vad som helst. Typ exempel kan ju vara att någon köper någonting och sen så var det väldigt lite av det i och så vidare.
Det är väldigt vanligt, liksom, det står liksom druvsaft och så här, och sen är det liksom mest någonting annat i, eller tvärtom. Men det brukar vara just druvor i. Men precis. Men det är väldigt olika, bara... men alltså att det är lite någonting är klassiskt. Men vi gör en urval utav de som så att säga kan flyga, de som har relevans. Men ibland kan det vara någonting som är riktigt bluffigt men väldigt, väldigt lokal, så ingen liksom stöter på den produkten ändå. Den har väldigt liten betydelse. Så vi gör en sorts urval, och sen är det en jury som väljer ut de 5 finalisterna, och sen får svenska folket rösta på dem. Och det här är ju liksom både av praktiska skäl, för att då köper vi ju alla produkterna, liksom lägger upp dem på bordet och sådär. Men så tanken är i grunden att svenska folket nominerar och svenska folket röstar. Vi har ju fått fram vinnare då, 9 år har vi kört det här. Och de är ju väldigt olika. Har du några sådär minnesvärda? Ja, den som jag tycker är en av de bästa är faktiskt en av de första. Det var Lallerstedts tryffelbearnaise. För den är liksom dubbelbluffig tycker jag. Det den vann för nominerades för var ju för att det var så otroligt lite tryffel i. Men det är man ju ganska van vid, att tryffel är dyrt liksom. Jag menar, det var ju så lite så att en vanlig tryffel som man kan hitta i skogen då, för den som plockar, det skulle räcka till 1 ton utav såsen sådär, eller någonting sånt. Men det som jag tyckte var bluffigt med den, extra bluffigt, och som vi också skrev lite om, det var ju att Erik Lallerstedt är liksom känd kock och som har tävlat och så. Min allra bästa, skriver han. Och så har han sina medaljer på sidan. Och det är för en bearnaise. Och vad är en bearnaise? Jo, en smörsås, men den saknar all smör. Alltså kan det inte vara hans allra bästa bearnaise. Ja. Och det tycker jag är liksom, och det värsta. Är väl typ Sveriges mest sålda bea också, är det inte det? Ja, det vet jag inte. Jag har inte siffrorna, men den är populär. Ja, men exakt. Ja. Vad var det istället då? Någon typ av rapsolja eller? Ja, det är det väl. Men det är klart man har bytt fettet, och det är ju för att det är av tekniska skäl när man säljer den. Alltså alla bearnaiserna är ju utan smör. Men bearnaise, när man gör en egen, så är det alltid en smörsås. Så att det var inte så att han var värst, men jag menar, har en smörarom eller? Ja, det har man säkert också. Det är väl olika. Men sen så var det Letta som vann, för den var den faktiskt som fick flest röster genom tiden utav våra omröstningar. Letta, nämligen att största ingrediensen var palmolja. Men eftersom palmolja var väldigt kritiserat och så gör man allt för att dölja det. Från framsidan förstås, men även på baksidan så skriver man om svenska gårdar och allting liksom så här. Och det är bara det juridiska i innehållsförteckningen med mikroskopisk text. Där finns ordet palmolja med. Ja. Okay. Och de har inte försökt dölja det med något latinskt namn för palmolja? Nej, det får de inte. Nej. Men däremot så på alla andra ställen margarin, apropå nyttighetsaspekt ska man inte checka margarin längre, va? Nej, precis, det är också ultraprocessat. Och sen så var det en som vann här om året som var smördeg. Och det som var roligt, som många tänker då, smördeg måste innehålla smör, självklart, och absolut. Men det som är roligt med den också, det är att det var egentligen en kritik till svensk myndighet. För svensk myndighet satt i EU, och där de hade ett stort projekt så här, där man tog mejeriord och gjorde en lista på sina språk så att säga. Smördeg heter ju något helt annat på franska och engelska och så här. Men på svenska heter det, och då hade man en lista på sådana mejeriord, så här, till exempel kakaosmör behöver inte innehålla smör. Nej, det vet ju alla. Ja, och jordnötssmör behöver inte innehålla smör, alltså mejerismör. Ja, och då på den listan, på den listan så kom smördeg med. Och liksom, det var kanske ett misstag för någon som gjorde det. Men det blir liksom, wow, hela industrin bara, vi behöver inte ha smör i liksom. Så här. Ja, det är ju väl själva grejen, du lägger in en klick smör, kavlar ut, lägger på en klick smör. Alltså ja, precis, det är så det funkar. Ja. Men de gör det på ett annat sätt då, för det är billigare att inte ha smör i. Såklart. Ja, och det tyckte svenska folket var... Kör de Lätta där istället kanske? Eller? Ja, precis. Så, och sen, förra året så vann ju GB Glass. Och det är deras stora Big Pack, som liksom är en stor produkt, inte bara big så här, utan den är liksom känd produkt, och då byter de själva. Alltså jag tänker ett mejeriföretag som GB tycker man, och då tar man bort huvudingrediensen, nämligen mjölk, och ersätter med vatten och ärtprotein. Antagligen är det billigare. Svaret brukar ofta bli pengar liksom, när man undrar. Men tänk, man skulle kunna lansera den här som veganglass liksom.
där det inte varit bluffigt överhuvudtaget, utan tvärtom supersmart. Ja, med mer protein kanske till och med. Ja, det är möjligt. Det vet jag inte om det är producerat, om det nu är svenska ärtor, men det kanske är det är nog inte. Men jag menar, de skulle kunna göra en grej på att de lanserar en produkt. Ja, utan istället så vill de ju inte skrämma bort alla de som köper det här på till alla barnkalas. Liksom. Nej, veganglass vill inte ha. Men de skulle kunna under en tid haft båda och så. De skulle kunna gjort det snyggare, men i själva verket så är det så liksom, man sparar pengar, man behåller sina kunder, och det kan gärna få läcka ut till veganfolket ungefär att det köpt den här istället liksom så. Va? Det är allt för att liksom maximera försäljningen. Men i själva verket vart ju folk förbannade att de blev lurade. Därför att man vill göra medvetet val. Man tror att man köper en glass, och då tänker de flesta som inte är då veganer att det är en mejeriprodukt, och sen är det inte det längre. Så att ja, jag tyckte den var switch. Ja, det var jävligt lurigt i alla fall, tycker jag. Ja, men den där känns ju lite grann också som att just Big Pack är den mest fejkigaste av alla glassar från början. På något sätt. Alltså, ja, det tänker du. Ja, det tänker jag. Ja. Om jag nu ska hänga ut dem. Ja. Och sen så gör de det ännu värre då. Eller värre och värre. Det kanske är bättre. Whatever. Vem bryr sig? Men det är i alla fall en bluff. Ja, definitivt en bluff. Och man kan säga att bluffan är ju ofta framsidan. Ja, ofta så kan man avslöja bluffen på baksidan. Nästan alltid faktiskt. Årets matbluff var ju den här Coops kalvfond. Och den är ju ett annat typ av exempel. Men svaret är ju ofta pengar. Och jag tror att det var helt enkelt så att man gör en kycklingfond. Man har en produktionslina som det heter liksom. Man gör en kycklingfond, och sen så får man 2 produkter, för att man tar kycklingfonden åt sidan, och sen så bara tar man en annan, så häller man i lite kalvpulver och lite kalvarom, och så kallar man den för kalvfond. Så man har alltså en produktionslina för 2 produkter. Det är bra business. Men folk tyckte att nej, jag blev lurad. Jag köpte en kycklingfond med lite kalvpulver i. Just det. Ja, men det är väl lite som vi pratade om innan, med just hallonsaft, jordgubbssaft, allt sånt där. Det är ju typ äpplen och druvor ju. Det är 99%, och sen har de någon liten hallon-touch eller jordgubbstouch på slutet. Liksom, för att skapa volymen. Ja. Så att, men många gånger så ser man ju svaret på baksidan. Alltså det är inte helt lätt. Självklart är det ju så med alla råvaror att det är inga tillsatser i dem förstås. Men många gånger så är det ju budskap på framsidan av en produkt som skryter om någonting. Jag menar, det kan stå till exempel inga onödiga tillsatser, och så har de det de bedömer som nödvändiga i. Eller det kan stå inga konserveringsmedel, och så tror man då att det är inga tillsatser i, men så är det andra tillsatser istället, men just konserveringsmedel var det inte. Och sådär. Så att man kan ju bli lurad på många sätt. Så att mitt tips är, grejen är, när man går och handlar så handlar man väldigt ofta en produkt man tidigare köpt också. Så att första gången man tar en produkt, då ska den granskas, tycker jag. Och då granskar man framsidan och baksidan. Och först framsidan, och sen så tänker jag, vad tror jag om den här? Och så tittar jag på baksidan, är det som jag förväntar mig? Och sen kan man kan ju ha olika preferenser då, men läser man innehållsförteckning så ser man ju mycket. Sen kan man ju läsa annat också förstås på baksidan. En del tittar jättemycket på näringsinnehåll och sådana grejer. Kanske inte jag gör, men granska första gången. Sen klart att det finns värsta exemplet, det här GB Glass, de bytte ju faktiskt. Så att de byter, du tror att du köper den, du har köpt en massa gånger, och så har den förändrats. Men det får man också vara uppmärksam på. Ibland står det nytt recept på framsidan. Då kan man ju läsa igen på baksidan. Ja, men då vet man att men huvudtipset är ju liksom, vänd på förpackningen. Men är det liksom vissa kategorier av produkter som ni har sett där det är ganska stora skillnader kring tillsatser? Liksom? För att annars tänker man liksom, man går till sylt, men det är plus minus 1 eller 2 ämnen i alla liksom, på något sätt. Liksom. Och så får man välja sina ämnen där lite grann. Men är det någon viss typ av kategori som är så här, men här är det supernoga och enkelt för att det finns bluffar och så finns det genuina produkter? Ja, det finns ju grupper som är värre än andra. Jag menar, lite grann så här, om man tittar på vegetarisk kost, så har det haft mera tillsatser. Och lite grann tänker jag så här, har tillsatsindustrin, om vi förenklar det då, har liksom de hoppat över dit liksom.
Däremot verkar det ha blivit bättre på senare tid. Vi har ju till och med flera är-märkta produkter som är vegetarisk kost liksom, så alltså färs av olika slag och så här. Så att återigen, man får kolla. Så att, det är svårt att säga, tycker jag. Därför att det kan vara väldigt stor skillnad. Väldigt stor skillnad. Alltså ibland blir man, även vi som vänder väldigt på mycket ingrediensförteckningar, blir överraskade. Men om vi dubbelklickar lite på det där med just så här veganska produkter. För det finns ju många så här vegobars. Det finns ju också för de som tränar typ proteinbars eller liksom proteinpulver med liksom massa olika tillsatser i. Och de här, vad heter de? Impossible Burger och liksom, som ju liksom är ett labbexperiment egentligen för att på något sätt motarbeta köttindustrin. Eller man vill lyfta fram ett veganskt alternativ. Vilket är väldigt fint och så. Men vad ser ni där kring liksom, innehåll, ämnen, tillsatser? Ultraprocessandet. Ja, nej, men vi tror att det blir bättre, men det blir också, alltså det är en jättestor fråga, därför att det dras åt två håll. Ja. Det är dels de som vill ha schysst mat, som vi tror och står för, så att säga. Och då vill man locka de kunderna. Och så, som jag just sa, inom vegetarisk eller vegankost så finns det fler alternativ nu än det gjorde när vi gjorde ett test för 4 år sedan. Men typ vegobiffar och sånt där. Ja, så där är det stor skillnad. Och, så att, det kommer ju nytt hela tiden. Så att se trender är inte alltid lätt. Därför att det dras åt olika håll. Så att man får vara uppmärksam helt enkelt. När du lagar mat, är det några saker som gemene man ofta använder i matlagning som du totalvägrar? Jag kan säga att vi använder ingenting som innehåller tillsatser. Men det finns klart någon gång undantag av antingen misstag eller att det inte fanns ett alternativ. Men i princip så går det att klara sig utan. Men ta ett exempel, liksom, om du säger du ska göra tomatsås liksom, eller du ska göra en köttfärssås eller whatever, så behöver du köpa krossade tomater. Så finns det i nästan alla affärer tomater alltså på burk och förpackning så här, som är utan och med citronsyra. Och då väljer jag den utan. Okay. Ja, men det kan ju folk tycka är en futtig liten grej, men vad jag menar är att alternativen finns ofta. Men det är därför vi driver det här som vi håller på med, för att de här alternativen ska finnas. Ja. Och som jag sa, på vegetariskt har det blivit bättre, men ett tag var det riktigt dåligt. Så att det är väldigt viktigt att vi jobbar på de här sakerna för att alternativen ska finnas, för att man ska kunna göra mer. Om vi snackar ultraprocessad mat då. Ja. Du skrev ju här om myriad av bakterier och myriad av ämnen. Ja. Många kanske inte pratar så mycket just om det, men det har ju varit väldigt mycket snack om tarmflora de senaste åren. Och jag pluggade faktiskt på ett amerikanskt universitet 2014 om detta ämne, och sen dess har det diskuteras ännu mer här i Sverige och så. Men det är ju superhett. Ja, det är superhett nu. Ja, exakt. Och man skulle kunna säga så här, jag brukar tänka så här, när jag äter så matar jag inte mig själv. Nähä? Jag matar mina tarmbakterier. De matar sen mig. Och då kan man tänka sig, de är väldigt många, och alltså det handlar om tusentals sorter, varav man har gjort studier och så här. Så att, låt säga att mellan 50 och 100 som man har definierat, man vet exakt vad de gör. Men det är långt kvar. Ja. Och vi gör förenklingar hela tiden. Vi gör förenklingar både när det gäller tarmfloran, men också när det gäller ämnen. Vi pratar om protein. Egentligen är det en enorm grupp. Ja, vi pratar vitaminer. Ja, vitaminer så här. Det är också många. Vi pratar kolhydrater. Ja, men det är ju allt från liksom glukos till liksom fiber. Olösliga fibrer. Alltså det är hela kedjan. Och så där är det överallt. Att
Det är en förenkling ju. Ja, precis. Så det är en förenkling. Med de mätverktyg som vi har. Men vi har lurat oss själva med det. För att industrin, de säger titta, vi är hög protein. Och sen är det en enda sort i. Istället för att en mångsidig kost hade du fått många sorters protein och aminosyror i det. Och så vidare och så vidare. Alltså du får många så här. När det gäller tarmfloran, så det man vet, om man ska förenkla det jättemycket, det är att ju fler bakterier och ju större diversitet, alltså ju fler sorter du har, desto bättre. Det är liksom en extrem förenkling. Men om man tittar liksom i det stora perspektivet. Och då tänker man så här, okej, det är det jag kallar en myriad av bakterier. Ja. Och om de är olika, liksom, den där bakterien gillar ju sånt och den kan spjälka det där och den vill och så här. De är olika. Ungefär som människor kan vara olika. Så de här bakterierna är olika. Och om jag då äter en myriad av ämnen, så matar jag dem och så nästa dag äter jag någonting annat, va? Så här. Och så matar jag dem och så här. Och de matar ju mig. Ja, i det långa loppet så är det bäst för oss människor att göra så. Och det jag brukar tänka om ultraprocessad mat, det är ju dels att det innehåller tillsatser och ämnen som vi inte är vana vid. Men den andra grejen det gör, ultraprocessad mat, det är att den ofta, att man har, som jag nämnde tidigare, att man tar isär ett ämne. Vi tar liksom mjölk liksom. Man tar det och så plockar man ut ämnen för att antingen få högt på någon näringslista eller för en teknisk funktion eller sådär. Och så tillsätter man det. Ja. Och då har man ju så att säga decimerat den här mångfalden. Man har inte gjort den här att man matar många med många, utan man har färre. Ja. Men då har du liksom, de jobbar i silos, de här bakteriegrupperna, liksom, utvalda liksom. Ja. Det sägs, har du lyssnat på Robert Lustig? Nej. Han är ju mycket inom det där. Just microbiome. Skitsamma, intressant. Kolla upp. Men det sägs ju att 70% av immunförsvaret sitter i mag-tarmkanalen i de här, alltså att de här bakterierna, och också att vitaminer och mineraler och sådana ämnen som kroppen faktiskt vill ha skapas av de här mikroorganismerna baserat på det du äter. Och folk idag liksom, jag är lite snuvig, jag är lite förkyld. Alltså, jag tror mycket av det här att i USA exempelvis så slog ju covid väldigt hårt. Och det är just för att de kanske har en nedsatt immunitet tack vare kosten. Har du någon reflektion kring det? Ja, alltså jag kan inte dra den slutsatsen. Det finns så himla många faktorer som påverkar hur covid slog i befolkning. Men det skulle kunna vara en av dem. Hur man äter eller vad man har ätit och tarmflora, absolut. Och jag menar, tarmfloran har ju en koppling på immunförsvaret, absolut. Men om det var det som var skälet i USA, det vet jag ingenting om. Dessutom i USA stort, så var det säkert jätteolika i olika så ställen. Är det ju naturligtvis liksom. Men de har ju såna här food deserts och en massa konstiga saker där borta som inte är så nice. Jag har också hört att någon sån där insatt person, just apropå myriad av ingredienser och bakterier, att du ska äta 30 olika grödor per dag. Är det någonting du känner igen? Eller? Jag har hört det också, och det låter jättebra. Men det är alltid så här, vi gillar att ha såna här förhållningsregler, eller liksom siffror och kvantifiera det och så vidare. Men det är säkert inte dåligt. Nej. Men jag tänker liksom, jag sa det till mina barn, alltså, och de har väl ätit kanske 5 olika grödor i sitt liv. Nej, men liksom, alltså, om du går in i en mataffär, finns det ens 30 olika liksom, saker? Ja, alltså jag hörde en liknande för ett tag sedan, så testade vi det. Men då var det mera typ hur många, det var typ 30 fast på en vecka. Alltså det är olika, inte på en dag. Utan det handlar ju under en period. Alltså man ska inte svälta kroppen på några ämnen och så här för mycket. Utan en varierad kost liksom är det viktiga. Däremot ska man inte äta då alla de här ämnena varje dag. Det är inte nödvändigt, utan vi har ju väldigt mycket depåer av olika slag. De här bakterierna som är duktiga på det här, de kommer ju överleva även om de inte matas just idag och så vidare. Liksom. Så att, men det du just sa med 30 på en viss tidsperiod är ju självklart exempel på att på det vi pratar om. Ja? Alltså att mångfald är bra. Ja, apropå tidsperiod, jag har också hört, så att säga, nu är det ju bara, jag har ingen förankring där, men jag har också hört att du, om du byter kost eller om du lägger in om kosten,
så kan du i princip byta ut hela liksom, dina bakterier, alltså ändra den kompositionen på typ 2 veckor eller någonting sånt där. Ja, alltså... För bakterier lever ju inte superlänge. Nej, men, det måste ju, men alltså, du kan ju inte få nya bakterier som du inte hade. Nej. Men du kan ju så att säga, de folkgrupperna om man så vill, kan ju minska och andra liksom öka. Absolut. Nej, men man har gjort studier på dem som till exempel har ätit under en period så äter de jättedålig kost och så mäter de, så kan de se på prover att man har gjort så. Och sen så ställer de om och sen så visar det sig att omställningen går fortare än man tror. Det är helt rätt. Absolut, det har jag också hört. Eller det verkar vara så. Så att, nej, men det jag tror att i det långa loppet är det bra att äta bra hela tiden. Absolut. Men man måste inte vara nördig på något sätt. Och vi är inte särskilt nördiga. Även om jag sa att jag inte äter några tillsatser hemma, så är liksom, det är inget nördighetsgrej, utan, tycker jag. Nej, men alltså, det är så, man måste ju ha kunskap och sen får man fatta sina egna beslut. Men jag tänker liksom som Steve Jobs var ju känd för att en vecka åt han morötter, en vecka åt han bara äpplen. Alltså han var ju duktig på sitt sätt, men också lite knäpp på sitt sätt. Och då tänker jag mig liksom att fan, då ändrar det ju liksom tarmfloran vecka till vecka nästan. Om du har om du har en sån typ av omläggningskurs. Det kanske inte är supervanligt naturligtvis, men... Nej. Men jag tror inte att det är dåligt heller. Utan han boostar några och sen så boostar han några andra sen och så här. Men i stora, under den här tiden så överlever de andra på olika sätt liksom. Alltså bakterier har ju en förmåga att överleva fast de inte blir matade. De dör inte direkt i så knallfall liksom så här. Utan de överlever i olika stadier, olika former. Han dog ju till slut ändå, Steve Jobs. Men det var väl på grund av... Ja, det gör vi alla. Men det var väl... han vägrade gå till doktorn för cancerbehandling, va? Typ. Det här med... Nu kommer vi lite ifrån grundämnet med tillsatser och matfusk och sådär. Men har du någon insikt kring sån här överföring av stool-samples och sånt där? Ja, det förekommer ju bara som behandling både i Sverige och USA, tror jag, för C. diff som det heter. Clostridium difficile. Alltså när man får antibiotika så kan en bieffekt uppstå att man får Clostridium difficile infektion i tarmen. Och det är liksom en bakterie som tar över då. Och det enda sättet att bli av med det, eller det mest erkända behandlingsmetoden är fekaltransplantation. Däremot så är det många som pratar om fekaltransplantation som hjälp för andra grejer. Men det är den enda liksom beprövade och så. Det är för C. diff. Men jag kan ju tänka mig att det skulle kunna funka för andra också. Därför att det är ju ganska intressant det där. Om man säger att det är en bra tarmflora eller en dålig tarmflora på olika personer. Hur etablerar man tarmfloran? Det där har gjorts mycket studier på liksom förlossning. När startar liksom tarmfloran? För man vet att bakteriefloran finns ju också på huden och mun och tarmkanal, liksom hela vägen så här på olika ställen. Och hur etablerar man den i tarmen? Det är väldigt mycket syra i magsäcken till exempel, som är till för att liksom döda bakterier. Så hur får man den här myriaden i tjocktarmen? Man vet inte riktigt liksom, och det är inte så lätt att ställa om, så att det skulle kunna vara så att fekaltransplantation skulle vara möjlig, eller alltså det här är ett område som det snackas mycket om och liksom forskas på. Jag menar, det kanske blir att vi tar några kapslar av en myriad av bakterier där kapseln inte öppnar sig förrän den kommer till tjocktarmen, och så kan du få en etablering och sen har du en bra kost efter det. Men det finns ju också massor av faktorer. Det finns jättemycket kvar att studera. Det kan ju vara personer som har genetiskt svårt att med vissa sorter och så vidare. Så att det... Ja, men där kanske AI kan skräddarsy de här kapslarna då. För att just det där, de här liksom tvåstegskapslarna, jag har hört mycket om liksom, i amerikanska sammanhang där borta, liksom i de här tech bros i Silicon Valley. Mycket sånt där snack liksom. Och just att man har transplanterat fecal matter då på något sätt från en person som kanske är vältränad till en person som har obesitas. Och utan att personen egentligen i övrigt börjar träna så ändras muskelkompositionen eller går ner i vikt på grund av att du får en ny uppsättning bakterier. Och apropå den här ultraprocessandet då, som du är inne på, att då liksom
du ger personer mat, kanske värre i USA än i Sverige, som är urholkad från många av de här näringsämnena som den här myriaden behöver. Och gör det under ett antal år, då kanske du sitter där med 5 olika typer av bakterier och saknar 1000. Och det kan nog ge många följdproblem. Ja. Nej, men alltså det där är ett område som förmodligen vi kommer höra mer av. Ja, fekaltransplantation eller alltså påverka tarmfloran på olika sätt. Både vad vi äter, kanske med medicin, men också med tillförsel av bakterierna. Det snackar ju mycket om sån här fermenterad mat och kefir och liksom sauerkraut och liksom olika såna här proviva drycker och annat med glada, snälla mjölkbakterier och man ska dricka liksom. Men inte det, alltså hur funkar det? Funkar det någonting? Vet du det? Alltså, jag är lite så här, lite skeptisk. Lite säger jag med betoningen. Jag menar, det är väldigt typiskt att mejeriindustrin hänger på och så har de har, när vi pratar myriad så pratar vi många olika och många av varje så här, liksom många olika, och när man köper en sån här mejeriprodukt så kan det då vara en enda stam i, men de skryter med hur många det är, så att okej, check på många men inte på variationen. Och det är ju så att magsäcken är ju duktig på att ha ihjäl bakterier. Så att när det liksom, så att jag kommer ihåg att jag kontaktade Agnes Wold en gång med just det här ämnet, så vi hade en liten diskussion hur man kan äta sig till en annan tarmflora, alltså hur man kan etablera det så här. Och hon sa att, minns jag, det var länge sedan, men det var att så här surkål som du sa, då finns det kvar mycket i maten, alltså man tuggar inte sönder allting. Ja, och de bakterierna är dessutom de är ju många olika sorter, så du får den här myriaden istället för en stam, men de är också väldigt syratåliga. De producerar syre, de lever i en syrig miljö. Ja, därför klarar de magsäcken lättare. Så att hon trodde att de är lättare att etablera än andra. Sen klart att det kan också vara så här att, som jag brukar tänka, men jag har inte hört någon vetenskap runt det, men det är att äta till exempel väldigt mycket en dag och sen så är det mycket bakterier i det, då är det fler som överlever, för det är en utspädning av magsaften. Medan om du äter lite och sen så här, liksom du häller i den där drycken som du sa med bakterier. Ja, till exempel. Ja. Eller kombucha. Det är populärt nu. Ja, men då kanske de flera stryker med. Så att det här är också ett forskningsområde förstås. Liksom. Hur etablerar man bakterierna? Har du gjort egen sauerkraut eller surkål? Ja, min fru är jätteduktig på att göra surkål. Det har vi gjort flera gånger också. Men kimchi har vi inte gjort. Det skulle man också kunna göra. Det brukar vi köpa. Det är ju lätt. Jag testade det. Det är liksom, det är bara saltvatten och så stoppar man ner valfri grönsak och väntar en vecka, så är det klart. Ja. Det är inte så jävla svårt. Ja, nej, det är mycket som naturen gör och mycket som vi har traditionellt konsumerat som är av naturen. Jag menar, det är samma sak med naturvin eller vad du vill liksom. Även öl, alltså nu för tiden så kokas ju öl eller vörten, men förr var det ju spontanjäst, så att allt det här finns ju. Och vi lever ju, det vi har i magen, vi har ju också bakterier på huden och det förekommer runt om oss. Jag menar, vi är fångade i en uppfattning att bakterier är farligt. Men de patogena bakterierna är ju minoritet. Alltså det är ju bara några få som är farliga. Och de klart att självklart, penicillin och allt det här. Men i själva verket så är ju bakterier helt avgörande för vår överlevnad. Både i magen och på andra sätt liksom. Jag menar, och det har jag också hört att, i någon sån där studie, att om du ger antibiotika till barn så påverkar det också deras utveckling när de är vuxna. Absolut. Apropå liksom hela den här antibiotikaresistansen och så vidare. Det är inte det enda problemet, utan det är ju att, som du säger, du slår ut the good guys för att nå the bad guys. Det är lite som kemobehandling också. Men det är som det här C. diff jag sa. Det är ju att man har fått en antibiotikakur. Så har man slagit ut de som håller C. diff-stånd. Och då, när du har slagit ut dem, då tar Clostridium difficile över. Och det är därför du blir jättesjuk som bieffekt. Och då kan man ge fekaltransplantation för att återställa tarmfloran, för att återigen bestämma över den här sorten. Så att, ja, det är lite komplicerat också.
Ja, men det känns som att allt eftersom AI blir starkare också kan liksom göra analyser på enskilda individer och använda all data som finns kring det här. Att man kommer få liksom skräddarsydda kapslar med bakterier på något sätt. Det känns ju lite som att vi kan komma dit. Så kan det vara. Ja. Du var inne lite på naturvin och sådär. Jag vet att du har ju pratat lite om ingrediensförteckning på vin och liksom, vi har pratat lite tillsatser tror jag om vin också. Vad har vi på vin? Folk gillar ju vin. Ja. Dricker du vin? Ja, men, det är liksom lite lustigt det där va. Så 1979, 78 vad det var, så införde man ju ingrediensförteckningar på den som vi har fortfarande på mat liksom. Och av någon anledning så var det sån debacle inom Europa. Alltså så man la helt enkelt vin och alkoholhaltiga drycker åt sidan. Ja, vi får ta det sen ungefär. Så när den här vinlobbyn lyckas hålla det borta. Klassiker. Ja, men av någon anledning så tog det fart för ett tag sedan. Vi var bland annat med och körde en namninsamling, men det kanske var andra som gjorde också. Men för att genomdriva att man ska ha ingrediensförteckningar på vin. Vi tycker det är självklart, varför inte? Och så nu blev det infört i december förra året. Okej. Däremot så... Så om du går på systemet så är det... Nej, det är inte så enkelt. Utan det är så här att alla viner som buteljeras efter 18 eller 18 december förra året måste ha det. Så att viner som är tillverkade innan behöver inte ha det. Så att vi kommer se det här nu under i år. Fler och fler flaskor med ingrediensförteckning. Det sjuka är att bara för att man har fått igenom att det ska vara ingrediensförteckning så har liksom vinlobbyn fått massa tröst också. Så de har fått igenom massa undantag. Och det är ganska sjukt liksom. Varför får de undantag då plötsligt? Varför ska det inte vara bara samma regler som för mat, som livsmedel? Och ett av undantagen är ju att de måste inte ha ingrediensförteckning på förpackningen. De har ju liksom hävdat att det finns inte plats. Och det är bara bullshit. Jag brukar göra i min presentation en vinflaska och en Läkerol-ask med liksom många språk och många ingredienser. Skulle det inte få plats på baksidan av den här vinflaskan? Det är så konstigt. Men vad innebär det då? Liksom så de måste ha innehållsförteckning men de har inte det ändå? Nej, då har de en QR-kod istället. Aha, okay. Och då ska du ha uppkoppling, du måste ha en mobiltelefon och så ska du liksom surfa in på den där sajten och läsa ingrediensförteckningen där. Det gör ju ingen. Nej, och går den här firman omkull när du har vinflaskan i din vinkällare och så här så kan du inte slå upp det längre och så vidare. Så att vi tycker att det är ganska många skäl till att det dessutom inte är lika lätt att jämföra två flaskor eller ditt abonnemang på mobilen är slut eller vad fan som helst liksom. Att du måste ha en mobiltelefon för att veta vad det är. Ett steg i rätt riktning i alla fall på någon nivå, ja, absolut. Men det sjuka är att de har fått igenom andra undantag. Bara en sån sak som att alltså för mig, om jag tänker så här, vad är vin och vad är naturvin? Det som skiljer ut naturvin, ordet natur för mig står ju för att det är naturligt jäst. Det vill säga det är jäst av egen jästkraft. Det vill säga det jäser på den jäst som finns på druvorna liksom. Och naturvin, om du skulle se en innehållsförteckning så kommer det inte stå jäst som ingrediens. Det står ju på öl och sådär liksom. Men nu har de fått igenom att de inte behöver skriva ut jäst. Om det är det. Så det betyder att liksom ett industrivin, om vi kallar det för det, skulle kunna betraktas som ett naturvin. När man läser in och säger, det är ingen jäst, det kanske är naturvin det här. Liksom så, förstår du? Liksom, första grejen som jag tycker är ju om det är jäst eller inte. Men det har de fått igenom för att det har plötsligt blivit kategoriserat som processhjälpmedel. Även inom livsmedelsindustrin så är det så att processhjälpmedel behöver inte deklareras, men det är väldigt små mängder och så här. Men de har fått igenom att och det sjuka just med jäst är ju att om vi kallar det för industrivin då, så det som har hänt de senaste decennierna är ju att det är jästen som påverkar smaken jättemycket. Jag menar, förr sa man liksom det här rosévinet liksom, det har lite jordgubbstoner. Nu är det ju så att vintillverkaren säger, vill du ha jordgubbstoner ska du ha den här jästen. Då köper man liksom en jäst. Och om man inte ens behöver skriva ut det, så det är ju väldigt konstigt. Sen har man fått igenom ytterligare undantag med några andra ämnen som man inte behöver skriva ut. Och socker kan man till exempel få kalla för andra saker och så här grejer. Så att man har fått igenom undantag. Så att det hela är lite konstigt. Men vad identifierar ett naturvin då? Hur hittar man det på systemet? Finns det att köpa? Liksom?
Ja, det är 2 frågor igen där. Vad är naturvin? Naturvin är ju någonting som har spontanjäst och inte innehåller massa tillsatser. En del tycker att det är okej med lite sulfit i. Men annars inte. Det är liksom naturvin. Finns det på systemet? Ja, det finns på systemet. Men de märker inte ut det. Nej, men det var min följdfråga. Hur kan man identifiera det? Det är inte helt lätt. Nej. Vi startar någonting som heter Naturvinsguiden. Där producenten... Vad sa du? Du måste göra en inköpslista innan det går då. Ja, precis. Nej, men alltså, du kan gå in på Systembolagets hemsida och så söker du på naturvin. Då kommer du få träff på massa viner. Men några av dem är inte naturviner. En av de stora märkena som har en etikett på sig som naturvin, så har jag kontaktat tillverkaren och de säger att de tillsätter jäst. Så att det faller på första frågan. Ja, men han var ju duktig nog att poängtera att det är ekologiskt godkänd jäst, så tyckte han. Jo. Men alltså, så att Systembolaget, vi har haft möten med dem och vi har gjort en 10-punktslista så här. Och en av de punkterna var ju att de skulle ta fram en definition. Vad är naturvin? För hittills är det ju så att det står på vinerna på Systembolagets sajt, står det: producenten uppger att detta är ett naturvin. De uppger det, men de talar inte om Systembolaget, vad är naturvin? Så det borde ju vara producenten uppger att detta är ett naturvin enligt Systembolagets definition. Men det har de inte velat ta ställning till. Så att... man kan ju tycka det, om vi ändå ska ha ett statligt monopol, att de faktiskt också gör sitt fucking jobb. Ja, jag tror att det är några på system. Vi har haft möten med flera där och det verkar som att några är nog lite mer på vår sida än andra. Så vi gav dem en lista på det. De skulle kunna göra olika saker. Jag menar, en grej så här som inte har med det här att göra, men de skulle kunna införa orange vin. Jag menar, fler och fler pratar om orangea viner, men det är precis som att det finns ju 2 sorters druvor, blåa och gröna, och det finns 2 sätt att göra vin, med eller utan skal, så att säga, utan och mycket. Och ändå finns det bara 3 sorter, det borde ju vara 2 gånger 2 är 4. Rött, vitt, rosé och orange. Borde det vara. Vad fan är orange vin då? Orange vin är ju rött vin fast på gröna druvor, förenklat sett. Okay. Alltså om du tittar på en gammal Rembrandt-tavla med liksom så här stilleben och det står glas med vin så här, antingen är det rött eller orange. Det är ju rosé och vitt, det är liksom ett senare påfund. Framförallt vitt i vin är ju liksom ett 1800-tals påfund. Det känns ju som att det skulle kunna bli en trendig grej. Orange vin är ju en trendig grej. Det har ju blivit det. Nej, men hittills har det varit liten hjälp för de som söker naturvin. Det är att är det ett orange vin på Systembolaget, även om de inte märker ut det som det. Så är det ofta naturvin eller nära det. Om vi bara stannar kvar på vin en sekund till. Vad är de liksom värsta tillsatserna som brukar förekomma? Det vet jag faktiskt inte. Nej. Nej, alltså vilket som är de värsta, det är så olika perspektiv. Du nämnde ju sulfit. Ja, sulfit är ju den som är den, vad ska jag säga, den vanligaste. Alltså den vanligaste även inom natur, alltså man har olika nivåer utav. Vad är en sulfit? Ja, svaveldioxid brukar man också säga. Men alltså det egentligen är en grupp sulfiter. Och varför har man stoppat in det då? Ja, alltså om man säger en naturvinstillverkare som har lite i är för att vinet ska bli lite stabilare, hålla lite längre. Om man tar andra som tillsätter det är ju för att det ska hålla mycket längre. Men också i det värsta fallet man kan säga är väl att man helt enkelt tar död på den spontana jästen. Och för man vill tillsätta sin egen jäst. Så använder man sulfit för att ta död på jästen. Så det är ju det andra sättet att göra det. Ja, så att det ska inte vara naturvin. Men det känns ju som att gå över ån efter vatten på något sätt. Ja, lite grann. Nej, men om man ska försvara, alltså naturvin är ju som vin har gjorts i tusentals år. Ja, och några är duktiga och modiga nog att våga. Medan industrin vill ju göra mera, alltså om vi säger att de flesta viner som säljs på Systembolaget är ju mer som Coca-Cola. Alltså Coca-Cola innehåller ju liksom en kokos, vad heter det? Nötextrakt och så vidare. Alltså det innehåller ju någonting från naturen, men allt är extremt kontrollerat. Det är labbkontrollerat så att det är så här det ska vara. Och så är det även med de flesta viner nu för tiden. Liksom, man har sett till att det är exakt likadant i varje flaska, smakar exakt likadant. Ja. Medan traditionellt har det ju varit så, vilken årgång var det från den? Exakt, det smakar olika. Och har lagrat så länge smakar olika. Men vin nu för tiden är ju liksom extremt, eller
många viner, om man säger. Men det är ju mer så här konsumentbreda produkter. Ja. Jag tänker, det är väl liksom, apropå honungsindustrin, där vi nämnde liksom, tror jag, förra avsnittet kanske. Men just det, på de flesta burkarna, det är så här, innehåller honung från EU och utanför EU. Och icke-EU, ja. Det är så här, vad fan, vad är det för skit? Ja. Men just att de köper in bulkhonung då från Kina, från massa olika länder och mixar ihop det för att få exakt den här liksom, och sen sätter de en svensk flagga på det. Ja, just i honungsfallet så kanske det beror mera på att man får in batch från det, och då kanske inte man blandar det av, så att säga, kvalitetsskäl, utan det är mera vad är det i bingen just nu. Ja, och det blandas för att det är inte slut, sådär. Medans det där med alltså vin och Coca-Cola tycker jag är väldigt likt, alltså att, eller tror jag är väldigt likt, alltså att man stoppar in, man vill ha exakt likadan produkt hela tiden. Och när jag sa det där med modiga, så är det liksom, jag menar, vilken vinindustri skulle våga att hela den här säsongen gick åt pipan för att det var regnigt och lalala och så här, va, och det blev inte alls samma gäststammar som boostades och smakar helt annan, det går inte. Ja, det är liksom upp och ner på börsen och så här, det är inte bra. Ja, utan, så att det är jätteläskigt att hålla på med naturvin för producenten. Sen är det ju ofta så med naturvinsproducenter att de är extremt skickliga. De har gjort som man har gjort i hundratals år, att man läser av säsongen liksom, och gör en bra dryck av det. Är det någon skillnad, nu ska vi inte snacka allt för mycket mer vin, men när det kommer till så här tillsatser eller fake och sånt där, liksom, är det någon skillnad mellan nya och gamla världen, alltså typ så här California-viner respektive Italien-viner? Nej, egentligen inte, tror jag. Alltså det förekom, alltså vi har ju stött på naturviner då i både Kalifornien och Italien och Spanien och liksom Argentina och Australien och Georgien förstås och sådär. Så att, inget speciellt där man kan ha. Nej, utan naturvinsintresset finns ju i alla länder där man traditionellt har gjort vin. Ja, och förhoppningsvis så kommer det tillbaka ännu mer, så att säga, intresset för det hela. Men industrivin, om man säger så, motsatsen, finns ju också i alla delar, i alla de här länderna jag nämnde nu. Så att, om vi lämnar systemet då och går tillbaka till mataffären. Ja. Ni har ju ett eget märke som finns på Citygross, va? Eller? Ja, Citygross, alltså vi har faktiskt inte Citygross med märkning på Citygross längre. Nej. Men alltså det sitter ju på produktmärkning, det sitter på, alltså Kung Markatta har det på väldigt många produkter, och liksom Guteglass och alltså så här olika företag, så att de sätter det på sina produkter precis som ett kravmärke eller Sverigemärke eller nyckelhål eller vad som helst. Vad indikerar märket då specifikt? Ja, och hur skiljer det sig från typ hela idén var ju, när vi startade märkningen 2005, när vi kom på idén, så var det ju liksom, vi höll på att göra glass på Gotland, och vi hade kollade massor av recept, vi hade olika böcker och hade en glassmaskin, vi gjorde liksom så här, och sen så var jag nere i affären och så såg jag en stor tillverkare från GB på den, och sen så hade den, jag tror det var 22 ingredienser, och det var bara en enda ingrediens som stämde med något av våra recept. Och det var ordet socker. Alla andra grejer var saker som inte finns. Och då sa vi, tänk om det var någon som äkta vara glass, sa vi. Och sen har det blivit så liksom, att vi startade äkta vara. Okej, så det kommer från glass? Ja, det kommer från glassidén när vi gjorde det själva. Så våran andra kund blev ju Guteglass då. Första kunden var Kung Markatta. Men själva idén är ju att mat utan tillsatser och så. Och alltså man tänker så här, de andra märkningarna som fanns, många handlar ju om själva råvaran, alltså till exempel krav eller ekologiskt och så här. Det är ju liksom veteaxet eller grisen eller så, hur den har haft det. Sen åker den in i en fabrik och så lagar man mat, citationstecken, tillverkar man mat. Ja. Och det är vad som händer innanför de här 4 väggarna som våra märkning handlar om. Så vi har ju inte krav på att det är ekologiskt till exempel. Ja, även om vi personligen
köper mycket ekologiskt. Så liksom, det är inte kravet, utan för oss är det så att när de lagar mat på fabriken så vill vi att de ska laga mat som vi lagar hemma. Och det är då det här med tillsatser kommer in, eftersom det har man inte så mycket av hemma. Men är det liksom, går det liksom mot den här e-listan då till exempel, att man får inte innehålla något av det? Eller? Nej, inga tillsatser. Vi gör några undantag, och ett undantag är bakpulver i bakade varor. Alltså att traditionellt sett så kan man göra sockerkaka och allt sånt där, men alla de har innehåll i bakpulver även hemma. Ja, men det har man ju hemma i köket. Ja, och även fruktpektin tillåter vi. Inte amiderat pektin, men fruktpektin tillåter vi. Så att vi gör några undantag, men inte särskilt många. Så att man kan säga i princip utan tillsatser och utan aromämnen. Vi tillåter förstås extrakt. Ja. Så att det är lite lurigt det där med aromer. Ja, det finns ju någonting som heter aromer. Då är det ofta syntetiska. Först heter de ju naturidentiska, det heter de inte längre och så vidare. Så finns det någonting som heter naturliga aromer. Om det står naturliga aromer så är det för att det har naturligt ursprung. Men det behöver inte komma från den äkta varan som du tror. Ja, utan det kan vara aromindustrin har tagit olika ämnen från naturen. Och sen så sitter man i en panel eller en dator och så här. Och så, ja, men det luktar faktiskt jordgubb. Och sen så blir det jordgubb. Men om det står naturlig jordgubbsarom, då måste det komma från jordgubb. Okay. Så att det är många som inte vet skillnaden på det. Naturlig arom och naturlig jordgubbsarom. Ja. Svårt tydligt. Ja. Så att själva vitsen med vår märkning är att det ska vara så likt som möjligt att man lagar maten hemma. Det finns också ett antal grejer vi inte tillåter som är som vi kallar för industriella ingredienser som inte har E-nummer. Det kan vara till exempel så här bambufiber och lite såna här grejer. Eller liksom extraherat protein och så här och så. Och sen så tillåter vi inte heller att det säljs med vilseledande marknadsföring. Så vi tittar alltid på hur förpackningen och produkten heter och sådär innan vi godkänner. Så att, Finns det liksom någon backlash där hos matproducenterna kring det här märket? Vad menar du? Ja, men jag tänker, alltså, varför är det inte större? Varför sätter vi inte det här på all mat och lägger om lite grann? Ja, för det första är det så att de väldigt många produkter skulle inte klara våra kriterier. Nej, men varför anpassar de sig inte efter? Ja, därför att det är antagligen business i att sälja mat och inte prata om den här som vi pratar om. Alltså livsmedelsindustrin har ju kommit till av många skäl liksom. Tjäna pengar, ha en hållbarhet och allt det här hänger ihop i någon slags grej. Men vi vill att det ska finnas en mångfald av produkter. Men om du tar ett exempel, om du går in i en matvaruaffär, så en sån här stor, en ICA så här, så kan det finnas liksom, jag kollade en gång, så var det 18 stycken leverpastej. Och ingen är utan nitrit. Men det finns de som säljer utan nitrit i. Ja, men det tog inte ICA in. Och vi vill liksom att det ska finnas alternativen för den som vill köpa nitritfritt. Ta bacon till exempel, så finns det ju en, och den är R-märkt. Som är utan, Tulip har ju en utan nitrit. Den deras ekologiska, den är R-märkt. Har de säkert druvsocker i? Nej. Det brukar de ha. Nej, det tror jag inte. Ja. men vad jag menar är att ofta är det många och så här. Och just när det gäller bacon så sa jag till en ICA-handlare i Flen faktiskt, så sa jag till honom: hur ska folk se skillnad? Det är så många sorter. Hur ska de veta att den där är utan nitrit? Du borde sätta en skylt nitritfri på den på hyll. Och då gjorde han det. Och så ett år senare sitter fortfarande kvar den där skylten liksom så här. Och jag tycker det var en bra grej, för att det är det handlar om, att folk ska se vad som är vad. Ofta kan det vara en mängd av grejer, men man har ingen aning vad är det som skiljer de här och så. Och det är det vi vill, att det ska finnas en bredd, att man ska kunna göra sina val och att köpa grejer utan tillsatser och så. Men R-märket finns i alla, liksom det är mer på producentens ansvar? Ja, det är producentens. Alltså det finns på ICA, Coop och allt sånt? Ja. Okay. Finns det några andra ämnen som är liksom i samma genre? För att det är inte ofta man stöter på R-märket, tyvärr. Nej, alltså så här va, om vi hade mera pengar, vi kunde satsa på försäljning och allt sånt där. Alltså vi är ju en konsumentförening. Och jag menar, tittar du på andra märkningar så är det ju inte konsumentföreningar. Ta Krav till exempel, så är det ju också en ideell förening av Sveriges största matföretag. Eller största, men de är med där. Alltså Coop, ICA och Scan och så här är med. Det är liksom 28 företag eller vad det är, 26, 27. Och då finns det ju pengar om det behövs. Men en konsumentrörelse liksom, som driver en märkning är ju ganska unikt. Om vi kommer in lite grann där på
er finansiering och de här politiska besluten. Vi kanske ska lyfta lite det också som du hörde som på telefon. Om du vill förmedla ut någonting till cyberspace. Ja, vad tänkte du på då? Vi pratade om era 3 ben. Ja, och, ja du menar det. Ja, precis. Ett av våra inkomstben är ju märkningen. Ett annat är ju medlemsavgift, för jag har ju medlemmar i föreningen. Och det tredje är ju att vi har under många år fått lite pengar från Konsumentverket. Men med den nya regeringen och deras budget så har man tagit bort allt stöd till hela konsumentrörelsen. Så att det var ju massor, vi och många andra föreningar som fick stöd av Konsumentverket. Och allt det bara försvann. Så att det är en ganska stort tapp för oss, vilket är ganska jobbigt. Och det konstiga är liksom att för 1 år sedan, alltså på våren förra året, då pratade regeringen om att man skulle satsa på konsumentrörelsen och så. Så när budgeten kom så hade man tagit bort det. Man hade flyttat alla pengarna som gick till konsumentrörelsen och istället lagt på allmänna reklamationsnämnden. Och då kan man säga att man har flyttat det från det preventiva jobbet som görs till det juridiska när det blir problem. Så att ja, det är jävligt tråkigt. Ja, det känns ju generellt sett väldigt baklänges. Så det borde ju vara tvärtom, att man lägger mer på förebyggande. Ja, man kikar på, man tycker det. Det är ju så trenden går inom liksom medicin, att det blir mer en holistisk, liksom, proaktiv, att man tittar på just hälsa och mat och vad man stoppar i sig snarare än att stoppa i sig mediciner. Om man vill liksom stötta Äkta Vara då, hur gör man då? Ja, men det första tycker jag man ska göra, det är att bli medlem. Man går in på vår sajt och blir medlem. Det kostar 300 kronor om året. Eller 200 om man är pensionär. Sen klart att man kan ge extra gåva. Man kan vara extra givare om man har gott om pengar och så här. Så man kan välja på olika sätt att bli medlem. Men man kan ge extra gåva om man vill. Man kan ju framförallt också tipsa sin omgivning att bli medlem och så. Och man kan ju förstås dela det vi gör. Vi är ute på sociala medier, alltså Facebook, Instagram framförallt. Och informera andra helt enkelt om det här. För att allt det här är liksom, vad ska man säga, det är en konsumentrörelse för att vi ska kunna göra medvetna val, för att kunna välja genuin mat om man säger så. För att så vi driver det här på olika sätt, men det är ju alltså när man ibland när man sätter sig ner och pratar med någon som man inte har träffat förut och så vad gör du och så kommer man in på det här och så personen i fråga kanske inte är särskilt intresserad av mat alls, inte tänkt på det, men efter en stund så är de liksom, men gud så viktigt. Så vad jag menar är att jag tror att väldigt många tycker att det här är viktigt, men många har inte hört talas om det. Det är svårt att tränga igenom. Så hade vi en enorm budget så skulle vi kunna göra oss hörda ordentligt. Så fler medlemmar och kanske om det är någon politiker som lyssnar så. Ja. Vad vill du säga till politikerna då? Ja, att det finns mycket att göra. Det finns mycket att göra. Det är liksom ta lärdom utav årets matbluff till exempel. Men också det här att det är väldigt ofta industrin som är med och i bakgrunden. Och de har ju liksom resurser att sitta med i nämnder och vad du vill liksom. Att driva frågan i sin riktning. Men jag tror väldigt många människor vill köpa genuin mat. Och det är inte alltid så lätt för dem. Nej. Så att, ja, lyssna på folket. Om vi kikar in lite i spåkulan då, för framtiden. Ja. Kanske inte just bara för Äkta Vara, utan liksom livsmedelsindustrin och tillsatser. Liksom hur ser du på framtiden? Ja, jag ser nog ganska positivt på framtiden när det gäller mat. Det är klart att det finns alltid svårigheter och så. Jag menar, ska vi bli fler och fler på jorden och så här, räcker jorden till och så vidare. Man kan se det på många perspektiv, men man kan också se liksom i det mindre perspektivet som jag nämnde tidigare, så tittar man inom vegetarisk kost så har det blivit liksom färre tillsatser, det ser lite roligare ut, lite intressantare. En annan grej är förstås att svenska spannmål eller svenska baljväxter eller så här har blivit liksom, ett tag så var det bara liksom öländsk böna ungefär, och sen så har det blivit mer och mer liksom så här, och då blir det närproducerat intressant. Och i glassen då? Ja, det kan det vara. Ja, nu vet vi inte var den där ärtproteinet kommer ifrån. Det får vi ta reda på i så fall. Men sen så
sen så sådana här saker som kombucha eller kimchi eller surkål eller så här, alltså traditionella rätter kommer tillbaka som är bra. Jag menar, väldigt många saker vi tar för givet, om vi tänker så här, rökt och så har man aromämnen, men rökt är egentligen för hållbarhet. Alltså saltning är för hållbarhet, torkning är för hållbarhet. Liksom, de här gamla metoderna kommer tillbaka och som på många gånger är bra, liksom. Att du slipper nitrit i för att du har mjölksyra i mjölksyrad korv till exempel och så vidare. Så att sen det kommer i många grejer, alltså det finns ju perenna sädeslag. Har jag liksom hört talas om nyligen. Jag vet väldigt lite om det, alltså, nästan ingenting, men det är bara en intressant grej. Liksom så här, okej, ska vi alltså inte liksom skörda, tröska och så här och plöja nytt och så, utan hämta varje år från veteaxeln. Intressant så här. Så det kan ju komma väldigt intressanta saker som, och då kanske de får upp andra saker i jorden och så här, eller hydrotermiska behandlingar av sädeslag som gör att vi får ut mera nyttigheter. Alltså det låter GMO-igt. Ja, precis. Apropå äkta vara. Ja, nej men alltså att GMO eller inte, alltså det är växtförädling har vi hållit på med länge. Jo, liksom, men inte alltså människan har gjort det alltid och naturen. Nej, jag vet. Att byta gen, vi går inte in på det nu. Men visst finns det olika grejer, men för då kan man ju snacka genetisk justering eller genetiska tillsatser i de här som, apropå att kroppen kanske, vi vet inte riktigt hur det påverkar den. Det kan vara bra, kan vara dåligt, det kan vara bra på så sätt att du får en större skörd. Hur det påverkar. Nej, men det kan ju vara så att vi får mindre skörd, men i det långa loppet så är det bättre för naturen. Till exempel plöjning har ju blivit kritiserat under åren för att eftersom man vänder jord och så släpper man ut kol. Men om man inte plöjer, då kanske om man har perenna så kanske man inte plöjer. Okej. Om man inte plöjer, men om man får mindre skörd, är det dåligt eller bra? I det långa loppet kanske det är bra för man inte plöjer. Så, alltså nu förenklar jag, men jag bara menar att det kan vara många intressanta saker som kommer. Du frågade, finns det bra grejer som kommer? Det kanske är bra grejer, jag vet inte. Men det händer ju saker hela tiden. Men det känns som att ibland så har lösningen alltid varit från industrin att liksom ett kemiskt ämne. Det är liksom det hela tiden tekniskt-kemiska som har styrt. Och vi lurar våra sinnen och så vidare. Så att genuin mat, jag menar, kanske lite off the record, av ämnet, men jag tänkte på den där Jamie Oliver gjorde en serie för några år sedan när han jobbade med skolbarnen, och jag glömmer aldrig när han liksom, det var en unge där som fick käka en jordgubbe, alltså en sån perfekt jordgubbe, och man får ju nästan rysningar själv vad gott, men han fick ju nästan kräkningar, för han trodde att det skulle smaka som den här artificiell jordgubbsarom som han var van vid. Han trodde det var jordgubbe, han hade liksom aldrig ätit riktigt jordgubbe, och jag bara tänkte så här, hur långt ifrån det naturliga vill vi åka? Lite grann ett sätt att måla upp vad vi håller på med, att man ska behålla det naturliga. Men det känns ju lite som många branscher har ju gått den vägen liksom att efter just andra världskrigstiden där liksom, som vi var inne på, att man bygger upp liksom förädlingsprocesser för att kunna effektivisera logistik liksom, och homonisera själva liksom, produkten. Men nu känns det lite som att, och det är läkemedelsindustrin, matindustrin, det mesta egentligen. Medan det känns som att folk blir lite mer medvetna nu, och det finns också, alltså det börjar komma en lite back to basic, eller man börjar tänka lite mer naturistiskt på något sätt. Ja, jag hoppas det. Apropå liksom Elon Musk och kolonisera Mars. Det var väl liksom mycket av det här liksom, förädlingen, ultraprocessingen kom väl till liksom, utifrån forskning av NASA och sånt där. För att kunna ta med sig sin frystorkade mat upp i rymden. Och, så här, du ska ha dem exakt mat som pillerform och såna grejer. Det känns som det kommer lite grann därifrån på något sätt. Det är möjligt. Men hur ska vi klara oss på Mars då? Ja, alltså Äkta Vara har inte tagit in det i beräkning. Nej. I våra kriterier, hur Marsmaten ska vara. Jag är på 10-årsplanen tänker jag. Men alltså jag är inte så personligen, men det är bara personligen, det är inte Äkta Vara, men personligen är jag inte så övertygad om att vi måste ta oss till Mars. Alltså vi måste ju förvalta den här planeten vi har.
Och vi gör ju massor av fel och vi går i en jätte omställning. Men när det gäller mat så tror jag att jag tror inte att lösningen alltid är att kemiskt manipulera maten för att det ska vara bättre för naturen eller människan eller så för framtiden. Jag tror att vi kan hitta bra lösningar på jorden. Ja, exakt. Men vi behöver ju inte sluta kolonisera rymden för det. Nej, det är en annan fråga. Det är en annan fråga, exakt. Ja. Någonting mer, Björn, som du vill att vi tar upp, eller känner vi oss... Ja, det finns ju hur mycket som helst. Ja, jag vet inte. Senaste grejen vi la ut på sociala medier var igår. Då var det om Sveriges konsumenter där vi är med. Men de har gjort ett projekt som de kallar för kärnaffären. Där de tittade på, tänk om en butik var så att det viktigaste man ska handla, det nyttiga, det liksom det bästa av olika kriterier var i kärnan och allting var utåt som man liksom, ska man hämta sin vad det nu är, lightläsk eller godis eller så här, så får man gå utåt så här, men liksom det här centrala kundvarvet ungefär, det skulle vara bara det som var bra. Sen måste man ju förstås definiera vad som är bra, men det är en intressant tanke och det var ju nyligen då att vi hade ett inlägg om att Coop skulle satsa mer på det här med godis vid kassorna och sådär. Och då visade att då hörde en ICA-handlare av sig till oss och berättade hur han har gjort tvärtom. Han har flyttat godiset bort och så har han liksom en varningstriangel lite sån grejer. Ja. Och det är en intressant grej för att det har inte varit så mycket debatt om vad butikerna gör. Alltså bland konsumenter har inte varit så mycket debatt om hur butikerna agerar. Men när man har bara vant sig vid att godis och läsken och energidrycken är vid kassorna så här liksom. Men tänk om det var bananerna liksom där när du står i kön och säger, ja men en banan ska jag nog ha till så här liksom. Ja, så det är intressant de vill ju trigga det med sina färgglada, små glada maskotar. Ja, men grönsaker är också färgglada. Det är de ju absolut inte lika färgglada. Nej, men i USA så är det ju ofta så att om du tar yttervarvet så är det är där liksom mejeri, kött, fisk och i mitten där hela liksom den stora arealen är dedikerad till produkter som ska kunna stå i flera månader på hyllorna liksom. Och det är ju av logistiska skäl naturligtvis enklare att byta ut de här färskvarorna bakifrån där längs kanterna. Ja, det finns ju massor av aspekter på det här liksom. Så absolut. Om man är lite äkta där, nu ser det inte riktigt ut likadant i svenska affärer, men då tar du ju yttervarvet generellt sett bara. Skiter i innevarven. Ja men grymt Björn, vad kan man följa dig då om man är mer nyfiken på dig? Ja, det bästa är väl att följa Äkta Vara. Alltså vi försöker ju vara en positiv kraft i Matsverige om man säger så. Vi är ju en konsumentförening så att vi har kunder som är företag som följer våra kriterier, men det är ju konsumenter som ska driva det här, tycker vi. Och ibland pratar man om push och pull marknad. Och det har ju blivit mer och mer en push, det är att leverantörerna trycker ut någonting, och en pull är att man efterfrågar någonting, och vi vill ju ha mer av en efterfrågebaserad marknad där liksom konsumenterna, vi vill kunna göra val och köpa bacon utan nitrit till exempel, säger några, och då ska det kunna finnas det. Så att ju mer vi gör vår röst hörd, desto bättre tror vi det blir i vad ska jag säga, mångfalden av produkter, än att industrin bara styr. Kunskap och medvetenhet. Perfekt. Tack Björn för att du kom hit. Tack själv. Joe Roberts podcast talking food additives. Ghetto slang, straight facts, ain't no additives. Locks in the cereal, toxins in the meat. Fake food flooding streets, time to bring some heat. Grocery store wars, we busting down the doors. Fake food additives, we ain't taking no more. Label check, hood inspect, what they trying to sell. We from the ghetto, but we living well. Yo, MSG trying to kill me sneakily. High fructose drip, you know it's evilly. Hydrogenated playing Russian roulette. Fake food everywhere like a trap set. E numbers on the pack, read it like a map.
This a flow everywhere, this ain't no friendly chat. While we're breaking it down, street science hood map. We dodging pitfalls in the food rap trap. Grocery store wars, we busting down the doors. Fake food additives, we ain't taking no more. Label check, hood inspect, what they trying to sell. We from the ghetto, but we living well. Aspartame in the drink show, trying to make us weak. Robert on the podcast, truth every week. Pack your card smart, no filling, no cheap. Real food on the grind, no tricks, no deceit. Grocery store wars, we busting down the doors. Fake food additives, we ain't taking no more. Label check, hood inspect, what they trying to sell. We from the ghetto, but we living well. Aspartame in the drinks, yo, trying to make us weak. Robert on the podcast, truth every week. Pack your card smart, no filling, no cheap. Real food on the grind, no tricks, no deceit.